oj. Just nu där nere på isen. Kolla så han åker skridskor. Han åker ifrån. Det är en mot en situation. Mål! Har ni sett matchens prestation? Det är ett fullständigt makalöst nummer. Han åker från början till slut. Från det egna målet ner till motståndarmålet och gör 3-1. Ja, det är något av det brutalaste jag sett i en bandymatch och i en SM-final. Edsbyn koncentrerat undviker hörna. Bollen annars, Thomas mäter. Det är målchans. Men kolla här, han trycker sig förbi Daniel Berlin. Och sen... Nej, det är bättre att titta. Herregud, vilken idrottsman vi har fått sett föras inför alla tv-idrottsintresserade. Det är någonting, jag har inte ord för det, det är helt fantastiskt.